Jag gillar fan inte den här damen. Gör det inte. Nej. Så jag undrar. Jelly Omar, nu är det dags. Sen. Nej, vilket jävla... Man kan inte smyga på sån här maps heller. Det är det som är det värsta. Nej. Vad jävlar. Någon fuskar ju, men jag blir arg och så flyger det knappar. Heljomors. Hår i kanske om en låt sådär. Vad jävla du vet. Åh nej, det vet ni, gick han dåligt. Han gjorde det. Det gjorde han fyrtakt. Det där lät ju mycket. Ja. Jag ska ta ut fusken, känner jag. Jag har tagit ut husken. Nej, men ska vara rastan. Rasta hojen. Husken. Ja, husken. Gamoffen. Gamoffer, jag tror du sa. Jo, oh, jag fan drag boven från den. Nej! Varningen, anslutningsproblem. Anslutningen bryts automatiskt. Men skojar du med mig? Jag håller på med den här i... Streamar du? 40 minuter. Nej. Nice. Jävlar. Är du nöjd? Nej, fy fan.